Välkommen. Tack. Vad man gör mycket. Du är ordförande i den här vetenskapliga nämnden. Hur många är det som sitter i den? Just nu är vi 23 stycken professorer från hela Sverige inom neurofältet. Både kliniska professorer och det som vi säger prekliniska eller experimentalister. Och hur ofta har ni möten? Vi har möten 2 gånger om året. Så en gång på våren och en gång på hösten. Och hur går det till när ni beslutar vem som ska få pengar och inte ur fonden? Ja, det går ju till så att det är en utlysning. Och då kan man söka pengar om man tycker att man passar in i det vi frågar efter. Och då går det ut till, samlas in och det är deadlines och det är massa blanketter och man fyller i. Och det hamnar då hos vetenskapliga nämnden, de här 23 människorna. Som det delas upp av Ted Everdahl, vår sekreterare, delar upp det här. Vi har delat upp oss i 3 stycken grupper som har, så vi har lite kompetensuppdelning. Alla kan inte allt. Utan, och där vi dels tar hand om kompetenserna, men inte mindre viktigt, också jävsituationer. Så att man inte, så vi inte bedömer våra egna saker eller våra närmaste kompisars saker, utan vi delar upp det på det här sättet. Det läser, alla läser och delar ut det minst, det är 5-7 stycken bedömare på varje anslag. Och sen får man en poängsumma av det som räknas ihop och sen träffas vi allihopa och diskuterar. För det är inte bara en sifferexercis, här är också en stor kunskapsbank bland alla de här 23 människorna som behöver tas i beaktande. Och då tar vi den diskussionen på våra möten. Då vi diskuterar och rangordnar och kommer slutligen med en lista. Utav där de är bäst. Kvalitet hamnar högst upp och så är den neråt. Finns det någon diagnos som får mer pengar eller är mer frekvent eller kommer in med bättre ansökningar än andra? Det kommer förstås in ansökningar av olika kvalitet. Det gör det såklart. Det som är vi har en viss del där vi styr in beroende på donationer vi får. Det finns donatorer som är intresserade av att ge till en speciell diagnos till exempel. Vi kan också inom hjärnfonden strategiskt sätt, men nu har vi jobbat mycket med någon diagnos och vi vet att vi har fått mycket givare på den diagnosen. Då behöver, så det finns den typen. Annars är det ju alltid vetenskaplig kvalitet som gäller. Det är därför vi är 23 stycken som är vetenskapsmänniskor som bedömer det. Hur viktigt är det, skulle du säga, från din horisont att forskningen får in pengar via hjärnfonden? Ja, det är avgörande. Det är väldigt dyrt att forska. Mm. Man kan tycka att det är löjligt dyrt att forska och det är väldigt mycket. Men det här är ju någonting som vi behöver. Dels är det väldigt stimulerande frågor. Hur fungerar hjärnan? Det är ju spännande i sig. Men det är också en stor del av lidande här i världen. Faktiskt, på olika sätt. Dels för enskilda individer som är drabbade. Men många, när hjärnan blir sjuk så blir det ju, så sväller det över. Det är väldigt många runt omkring, inte minst familjer, som också tar mycket stryk. Och så hjärnfonden får inte pengar någon annanstans ifrån, utan är helt beroende av... Nej, det är donationer. Nej. Det är en insamlingsstiftelse. Ja, så nej, visst. Det är inte så att vi äger några företag som tjänar pengar åt nej. Oss. Nej, jag förstår. Cecilia, du forskar för fullt också och du har ett forskarteam och du jobbar med att utveckla genterapi för läkning av skador i centrala nervsystemet och ta fram nya behandlingsmetoder för Parkinsons sjukdom. Nu ska du föreläsa här under rubriken Hur kan vi hjälpa en skadad hjärna att reparera sig själv? Cecilia Lundberg. Tack. Ja, det är just det här. Kan vi göra det här? Och hur kan vi göra så? Ja, några av er känner igen. Jag är duktig. Gör som min chef vill att vi ska använda den grafiska profilen. Det här är Lunds universitetshus. Men nu ska vi prata om det här. När hjärnan går sönder. Det kan ju gå sönder på många olika sätt. Den kan gå sönder genom att man trillar omkull och slår sig i huvudet. Förstås. Den kan gå sönder genom att man sakta men säkert utsätter hjärnan för situationer som den inte riktigt mår bra av. Stress är en sån. För högt blodtryck kan vara en annan. Den kan också gå sönder av för oss ganska okända anledningar. Men vissa typer av nervceller bara dör. Där är ju Parkinson en sån sjukdom. ALS är en annan sån sjukdom.
där vi har vissa populationer, alltså vissa delar av hjärnan där cellerna bara ger upp och slutar göra de ska och dör. Och det får ju förstås konsekvenser. Och hjärnan har ju, den är inte bäst i kroppen på att läka sig. Huden är ett exempel på ett organ som är väldigt bra på att läka oss. Vi har alla fått skrapsår. En vecka efteråt så kan vi knappt se vad skrapsåren är. Så är det inte i hjärnan. Hjärnan är sämre på att läka sig. Men det är inte så som vi trodde för kanske 30, 40 år sedan, 50 år sedan. Lite beroende på varifrån man kommer. Där vi trodde att hjärnan var liksom som en spegel. Och när spegeln gick sönder så var den sönder och så kunde man inte göra något åt det. Så är det inte. Hjärnan kan läka sig. Men har ganska begränsad kapacitet jämfört med många andra vävnader i kroppen. Så det krävs liksom lite extra tricks. Ett sånt trick är förstås det akuta omhändertaget. När någon slår, när någon går sönder, kanske framförallt vid en olycka eller något sätt, så måste man ju förstås handha det här på ett bra sätt och på ett effektivt sätt. Och där görs ju jättemycket, och inte minst forskningen har ju visat att till exempel i stroke, ni har säkert hört talas om att numera så vet man att om man bara kan skynda sig in, så fort man har de här första symptomen på stroke, så om man kan skynda sig in till ett sjukhus så kan man ju faktiskt till och med liksom bli sotad. Man kan liksom fiska ut den här lilla koaglet som det är, den här blodproppen, och så kan man nästan inte få några symptom om man har tur. Så att akuta omhändertagandet som då är framforskat förstås, det här är inte någonting som bara kommer till någon människa på en gång, utan en stor forskningsinsats för att ta fram det här kan ju göra väldigt stor skillnad i hur i hjärnans förmåga att läka och hela sig efter en skada. Sen så är det förstås att även efter det, och det har vi säkert hört här morgonen här om stress och sådär, att vila, hjärnvila, rehabilitering, motivering, saker som man använder hjärnan. Och man använder hjärnan vad man än gör. Det är inte så att det bara är sudoku som är hjärngymnastik. Utan eftersom hjärnan har ju hand om allting i kroppen, så vad man än gör med sig, så den 17 använder man hjärnan. Och det ska man komma ihåg. Att man ska göra många olika saker, och man ska göra saker man tycker är roligt. För då är ju, dels så är det nog så att lusten, och den sitter ju också i hjärnan förresten, så den är ju också att träna hjärnan. Men det som man tycker är roligt är ju större chans att man gör. Och det är sånt man gör som är bra att ha gjort. Så det är det man ska tänka på. Och på det sättet så tränar man och hjälper hjärnan att hålla sig hel och ren. Och sen förstås så finns det ju medicinering. Och det är ju de här situationerna där man gör allt det här, men man kommer ändå till vägs ände. Man har ändå kvarstående symptom. Då finns det ju förstås mediciner att ta till och lindra symptomen med. Och där till exempel vid sjukdomar som Parkinsons sjukdom, där man blir av med de här dopaminproducerande cellerna, så kan man ju äta tabletter som ersätter i viss mån den bristen. Men det är en symptomlindring. Då kan man fråga sig, kan vi göra något mer? Ska vi spänna bågen? Ska vi liksom ta oss ännu högre upp i det här? Och då har man börjat prata om, det här är ett krångligt ord, men det är en direktöversättning från engelskan. Jag vet inte riktigt, om ni får gärna hjälpa mig att komma på något bättre. Man brukar prata om behandlingar som sjukdomsmodifierade, disease modifying, om ni känner igen det. Det är alltså behandlingar som inte bara skulle behandla symptomen av en sjukdom, utan faktiskt påverka själva sjukdomens förlopp. Helst då så att det inte går snabbare, utan snarare stannar. Om någon får Alzheimers sjukdom, och vi kan vara säkra på att det här är Alzheimers sjukdom, så ska vi kunna gå in med en behandling som säger hit men inte längre. Och många gånger är det ju så här att vid första symptomen på sjukdomar så är det ju klart att det är problematiskt. Men de flesta av de här som vi kallar neurodegenerativa sjukdomar, alltså när nervcellerna dör, så är det ju de symptomen man hade när man gick till doktorn. De är barnlekar jämfört med de som man kommer att få lite senare, tyvärr. Så kunde vi bara stanna där så skulle vi ha vunnit en hel del. Det som vi
också skulle vilja göra att en sån här modifierande sjukdomsbehandling gjorde är att man bevarar funktionen. Om man nu inte kan stoppa så kan man i alla fall bevara funktionen. Man kanske inte kan stoppa hela sjukdomens förlopp, men kanske man kan låta någon annan del av hjärnan göra det där som originaldelen inte verkar orka med. Att man bevarar funktionen, men kanske på något annat sätt. Eller kanske ge hjärnan helt nya funktioner eller kapaciteter för att kunna något som vi vet att någon annan del av hjärnan eller kanske någon annan del av biologin gör för att klara sig ur den här knipan som hjärnan har hamnat i. Det är det som skulle kunna exemplifieras som sjukdomsmodifierade behandlingar. Och ett sätt att göra det rent tekniskt skulle kunna vara genterapi. Då måste jag ju börja från början här och tala om för er vad gener är. För annars vet man inte vad det är för terapi vi pratar om. Vad är det då, generna? Jo, en gen är en ritning för en egenskap. En egenskap i biologisk mening är ett protein. Det är de, that's the go-to guy i cellerna. Det är de som gör grejer i cellerna, proteinerna. Och det är proteinerna som det finns ritningar på i generna. Sen finns en massa andra saker i arvsmassan också. Inte minst reglering av de här generna. De här generna finns i alla våra celler i princip. Det finns några undantag, men i princip i alla våra celler så finns alla våra gener. Det är till exempel därför man kan göra stamceller av mina hudceller. Och sen från de stamcellerna göra alla olika celler som finns i kroppen. Och det är för att i mina hudceller så finns alla mina gener. Hela min arvsmassa finns där. Även om det i hudcellerna förstås inte använder alla generna. Hudcellerna använder ju inte mina dopaminneuronsgener. För det behöver ju inte dem, för de är ju hudceller. De använder hudcellsgenerna. Och det som reglerar vilka gener som används i vilka celler är dels saker som finns inne i arvsmassan. Och där pratar vi pratar om enhancers, och vi pratar om promotorer och vi pratar om olika transkriptionsfaktorer som binder. Så det är saker som händer i cellerna. Sen finns det andra saker som påverkar vilka gener som används och inte minst vilken nivå, hur mycket av de här generna som används. Och det är saker som i en vidare bemärkelse har att göra med miljön. Och det är kanske blodsockret eller stressnivån eller saker som vi upplever som på något sätt filtreras in till cellerna så långt in så att generna reagerar på dem. De här olika regleringsmekanismerna reagerar på dem. En del av de sakerna, de här regleringsmekanismerna som kommer utifrån, koms ihåg, det finns ett minne av i arvsmassan. Och ärvs alltså så att en cell som hade det sjaskigt socker med, som svalt någon gång i sitt liv, kommer liksom ihåg det ett tag. Kanske till och med generationer faktiskt, beroende på vilken cell det är. Medan andra saker ändras. Till exempel det är natt, vi sover, då beter vi oss på ett sätt. Och sen så när vi är dag och vi vaknar så är det andra saker som de här generna används till. Hur gör man då gener som till medicin? Ja, det är ju så här. Att sjukdomar kan ju då uppstå att genom att man förlorar egenskaper. Alltså förlorar aktivt genetiskt material. För det är ju som jag sagt, jag har ju kvar själva generna för mina dopaminceller i hela kroppen. Men de används ju bara i de här dopaminneuronerna i huvudet. Så om dopaminneuronerna i huvudet dör så hjälper det ju inte att jag har generna. För det kommer inte användas ändå. Så det blir ju i praktiken en förlust av de egenskaperna när de cellerna dör. Jag kan ha fel nivå. Jag kan ha för mycket eller för lite. Man kan säga att högt blodtryck, alltså ett högt, det betyder att det är för mycket tonus i blodkärl. Det är för mycket användare av egenskaper. Det är för starkt.
då har jag ju en problematik, en sjukdom som beror på att jag har fel nivå på användandet av egenskaperna. Det kan också vara så att man gör fel saker med dem helt enkelt. Och där är ju cancer ett sätt, till exempel. Tumörer är ju gener som används, som egentligen har en nytta i utvecklingsbiologin, när saker ska växa till. Och så plötsligt används de mitt i medelåldern. Det är fel. Där behöver de inte användas. Det är en fel. Så alla de här sakerna är sätt som gener kan ge upphov till sjukdom. Och om man kan normalisera användningen av generna på det här sättet, ge tillbaks egenskaperna, minska aktiviteten på en egenskap eller helt enkelt stänga av den om det är fel, så är ju det gener som medicin. Det är det som är själva idén med genterapi. En liten sån här forskarkoves i det här är ju att om man då gör tvärtom, så kan man göra en djurmodell av det här. Då kan man ju få en mus som har för mycket av det eller för lite av det. Och då kan man ju studera den här sjukdomen och titta på om det här verkligen kan vara ett sätt att attackera sjukdomen på riktigt. Annars blir det mest tankeexperiment. Hur gör man då? Då behöver man ju överföra. Man flyttar en gen från ett ställe till ett annat. Och då kan man tänka, vem är det som kan det här i världen? Jo, det är virusar som kan det här i världen. I år miljoner så har virusar av olika sorter utvecklats för att göra just precis det här. De flyttar gener. De har sina gener. De kan inte göra någonting med sina gener. De är helt beroende av en cell. Så de måste ta sig in i en cell, övertala den här cellen att använda virusets gener för att bygga virus. De så att säga lyfter eller kidnappar. Det beror på vilket typ av ord, vilken värdeord man använder. Men man kan lyfta på naturen. Det vi har lyckats forska fram, och inte jag personligen, utan mänskligheten ska man säga, inte minst då en massa virologer, har ju forskat fram precis hur de här viruserna ser ut. Och vad som är virusgenerna och vad som inte är. Så vi kan helt enkelt plocka bort med lite sån här klipp- och klistra-teknik som kallas rekombinanta DNA-teknologin. Så kan vi plocka bort alla virusegenskaperna och så kan vi stoppa in istället, byta ut dem mot de behandlingsgenerna som vi vill använda. Som då, nu jag fortsätter antagligen kommer att kalla transgener också, för det är det jag brukar kalla dem. Då är det så att man nu ser uppe till, vad blir det nu då? Om jag ställer mig så jag ser det är uppåt vänstra hörnan. Där ser ni en sån här virus som har blivit av med sina egna gener och fått våra behandlingsgener i sig istället. Den sätts till cellerna och då ser den ju, för det är lite fixigt och trixigt, så den har vi har liksom virusproteiner runt omkring, så den ser ut precis som ett vanligt virus. Den funkar precis som ett vanligt virus, så den tar sig in i cellen, tar sig in i kärnan som är då diagonalt nere i nedre högra hörnet. Där så tömmer den sitt DNA precis som ett virus gör. Men det är där blåsningen är. Det är inte virusets DNA. Det är vår behandling som är där istället. Så då har ju den här cellen plötsligt fått en egenskap som den inte hade förut. Nu har vi gett tillbaks egenskapen som är förlorad. Och är den egenskapen en sån egenskap som i slutändan faktiskt hamnar utanför cellerna, till exempel någon dopamin till exempel som kan bli exporterat, då har vi ju dessutom bjursar den här cellen på sin omgivning. Men den här bristen som var kanske nu kan vara normaliserad. Man kan göra det här på två olika sätt. Nej, det kan man kan göra på många andra olika sätt, men två principiellt olika sätt. Dels kan man göra så att man har celler. Stamceller har ni säkert hört pratas om. Man kan ha celler som man odlar och så kan man ge dem olika egenskaper som man vill tillföra. Så kan man transplantera dem in till patienten. Det är det som kallas ex vivo. Det är någonting som är väldigt vanligt i blodsjukdomar till exempel. Så gör man ju så, för man kan ju ta benmärgsprover ganska lätt och få tag i stamceller och benmärg förhållandevis lätt i den här branschen. Ett annat sätt är att man
faktiskt tar den här vektorn och sprutar in själva den och ger nya egenskaper på plats. Det är det som kallas in vivo genterapi eller direkt genterapi. Jag säger det här för jag kommer nog att prata om det här lite grann sen. Så att om jag gör det så ska ni ha veta vad jag pratar om. Är det här science fiction då? Ja, när jag började det här jobbet så var det science fiction. Det var en bra idé, det var en spännande idé. Var någon... Men faktum är att nu börjar det faktiskt så här 30 år senare. Är det väl minst kanske 40 folk har arbetat med det här och forskat på det. Så börjar det faktiskt hända. Det börjar bli människor som blir botade från framförallt medfödda sjukdomar. Det finns två stycken kommersiella produkter, alltså mediciner som man kan köpa för de här som är genterapier. De är löjligt dyra och det finns väldigt få patienter. Så särskilt bra business är det ju inte. Men det går. Det finns minst 4 kliniska försök med direkt genterapi i Parkinsons sjukdom pågående nu. Några är, och de är alla på gång och så blev det nog bra fast det är för att vi ska ordna. Och så. Det är i sin linda. Men det är inte science fiction. Jag är inte Blixt Gordon längre. Jag får inte ha en Star Trek suit. Nu får jag skärpa mig. Men det finns förstås risker. Det här är ju inte någonting man gör helt ostraffat. Att ge en massa nya gener. Är det någonting som celler är noga med, så är det vilka gener som används i dem. För till exempel cancer är ett bra exempel på hur illa det kan gå om man inte håller ordning på vilka gener som uttrycks i vilka celler. Och därför behöver man vara noga med hur man gör det här. Det är också så att speciellt om man sprutar in gener i hjärnan, i de celler som finns där, så kan man ju liksom inte ta bort dem med annat än när man tar bort de där cellerna som man har i hjärnan. Och då var det de stackars cellerna som faktiskt inte var sjuka. Alltså, det är klart att det kan ju bara bli etter värre då. Så att man kan inte riktigt på ett smart sätt bli av med de här generna. Så själva generna man stoppar in, får man noga och hitta system för hur de ska vara så säkra som möjligt. Och nu kommer jag prata lite grann om vår egen data. Jag tänkte att ni skulle få se lite data. Det är sånt där som i alla fall forskare tycker är kul. Och vi har alltså tittat på att vi behöver ha dels vektorer som sätter generna i rätt cell. Rätt sak på rätt plats. Det är en sak. Men vi vill också ha någonting som samtidigt kan reglera hur mycket. Så det är inte, för många gånger är ju biverkningar egentligen en konsekvens av för mycket av medicinen till exempel. Det känner ni säkert igen, många av er. Man tar för mycket av något så blir det konsekvenser. Hur har vi gjort då och varför har vi tagit hand om det där? Jo, det är ju en utmaning. Cellspecificitet, alltså det här rätt cell med rätt sak, det är en utmaning i hjärnan. De här röda cellerna, det är de jag vill ge mig på. De finns ju i hjärnan tillsammans med en massa andra nervceller som sitter precis bredvid. Och jag menar precis bredvid. Det är inte långt mellan dem. Att man ska kunna spruta in någonting i individuellt, det går inte. Man måste hitta ett annat sätt att styra vilka celler som använder den här genen än att liksom spruta in den i rätt cell. För som lök på laxen så finns det ju en massa andra celler också där. Det är ju inte bara nervceller i hjärnan. Det är ju massa gliaceller och det är blodkärl. Och det är... Så att det här är inte så lätt. I hjärnan så är det dessutom location, location, location and network, network, network. Var du sitter och vem du pratar med är väldigt noga. För vad en cell säger på ett ställe får effekter på de ställen den pratar med. Och precis bredvid den så sitter en annan cell som säger lite annorlunda. Det är den gröna cellen, den säger en liten annan sak. Och den säger den har ett annat nätverk. Och det här blir viktigt när man tänker på behandling. Vad har vi gjort då? Jo, vi byggde,
för att visa att man kan faktiskt göra det här. Vi byggde vektorer som har olika sådana där promotor. Kommer jag ihåg något som heter promotor? Det är någonting som styr vilken cell ska det vara på och bara i den cellen som är av den här typen. I skinnet så ska det, i hudcellerna ska det vara hudgrejer på. I hjärnan ska det vara, i nervceller ska det vara nervcellgrejer på. Och då kan vi genom att i A använda oss av en sån här promotor som bara riktar, som bara sätter på gener i ett GFAP-positiva celler, alltså en speciell sorts celler som är icke-nervceller. Det är en sorts cell som heter gliaceller. Där, då ser ni hur det ser ut i A. I B så ser ni att de bruna cellerna, det är en helt annan bild. Där använder vi oss av något som heter neuronspecifikt enolas. Där når vi nervcellerna. Och då ska ni framförallt titta på den här. Om ni tittar i B-bilden så är det, står det CC och så där är det alldeles tomt. Det är det som kallas vit vävnad. Den heter corpus callosum. Där går det bara en massa nervtrådar långa. Det är liksom som autobahn. Där bor det inga nervcellskroppar. Och mycket riktigt i NSE, där ni B, där är det alldeles vitt. Tittar man på samma ställe, på A, så är det fullt, för där bor det gliaceller. Så här ser vi att det beror på vilken, och man kan alltså sätta, man kan styra vilken cell som ska göra vad, beroende på hur man bygger vektorn. Hur är det med regleringen då? Nu är det så här att GFAP är ett protein som finns i de här cellerna som heter astrocyter. Och astrocyterna, de reagerar när hjärnan går sönder. De är en av del i hjärnans immunförsvar eller försvar mot skador. Så om ni tittar här på A-bilden här så ser ni att det är en normal sida. Där har man kanske tre prickar. Ser ni de små, tre svarta små prickarna? Men på andra sidan så är det ganska mycket svart. Där har vi en skada på den sidan hjärnan. Och om man tittar på det som är C och nu så är det de av er som är forskare, så är det faktiskt lite data. Där man kan se att bara i den stapeln, det är den som är randig, där man hade den här GFAP-vektorn, så kunde man få på aktivitet vid skada. Så det betyder alltså att vi på det här sättet kan göra någonting till själva hjärnan. Och det pratar med vår vektor. Och det, när vi såg det här, då tänkte vi, och nu ger jag en idé. Skulle man kunna göra så här då kanske? Om man tar fram en sjukdomsreglerad vektor för Parkinsons sjukdom, så skulle det vara en vektor som har en promotor som är väldigt aktiv i hjärnan hos patienter med Parkinsons sjukdom. Precis som den där GFAP-vektorn var aktiv på den skadade sidan och inte på den normala sidan. Men det är klart att det vore jättetjusigt om den kunde minska sin aktivitet. Om det blev friskare. Om det läkte eller om man hade någon terapeutisk effekt. För då skulle man kunna tänka sig att det kunde finnas en liksom en autoreglering, att om jag på den här promotorn kopplar någon bra läkande gen så skulle den kunna självreglera sig. Så om sjukdomen drog iväg, ja då skulle ju promotorn säga ja, mer och då blir det mer medicin. Och då så skulle det läka och då kunde det gå ner igen till normal. Vi har ju visat att man kan göra det här med markörgener. Vårt problem är att det är ingen som har kommit på vad är det för gen vi ska sätta dit. Som lagar eller som motverkar Parkinson. För vi vet inte riktigt varför man får Parkinson. Så där, vänner, behövs det forskning. Så med det sagt så tackar jag för mig. Och så hoppas jag att ni skulle hjälpa till med den forskningen. För då har vi ett system där vi stoppar in medicinen. Cecilia Lundberg, mina vänner. Tack snälla, Rara.